tjena, tjena, Fotomicke. Idag är vi i Pieskiviare fortfarande och solen håller på att gå upp här uppför fjället här och det är helt underbara naturvyer. Igår blåste det väldigt mycket, väldigt mycket. Vi hade väldiga problem. Det var till och med att vi gick vilse här på Pieskiviare, så att det var ett par här som gick mellan stugorna och höll på att gå ner sig i ravinen. Men som väl var, så var en av dem väldigt erfaren och sa: nej, nu stannar vi upp och bara står här och väntar tills det lättar lite grann. För han sa: vi är fel, vi är fel. Och till slut så såg han skorstenen, men man såg inte mellan stugorna. Det var så väldigt tjockt, så det var sikten var ungefär 3-4 meter högst när det var som värst. Så att det är farligt att gå på toaletten då. Men idag ska vi fortsätta. Vi kommer att sova här troligen en natt till här då, för att ja, vi vill upp i Sulitelma-grottan för att vi har fått tips om att den är öppen. Vi kommer nog inte att lyckas ta oss in i den idag. Vi får nog gräva oss in i också. Den hade visst rasat för ett par år sedan, men den är stor som en katedral när man väl kommer in i den. Men den har inte varit öppen på 5-6 år. Men jag hoppas vi kommer in i den imorgon och får att få ta lite härliga bilder med fishray och lite annat. Så det blir en riktig... Oj. Där. Det är de här slingerormarna jag vill få som är snön här. Det är ganska vackert. Men det är en liten rapport och hej svejs till alla norska vänner också. Tjena tjena, Fotomicke här. Hej hej. Ja, tjena tjena, Fotomicke här. Ett litet tips när jag behöver bli lite dåligt väder och det är att jag tar en vanlig plastpåse och stoppar in min kamera och kör lite silvertejp mellan. Så att när jag väl ska fotografera, då plockar jag bara bort mitt lock. Och så har jag en kamera att kunna fotografera om jag är lite dåligt väder. Typ igår var det dåligt väder. Idag är det lite bättre. Eller drar igen här lite grann så att det verkar bli snö igen här. Då. Men de har ju lovat ungefär 2000 meter till här i fjällen. Men det här är ett bra tips. En plastpåse, lite silvertejp och sen som ni har bara fram frontlinsen. Då har ni en kamera som ni kan hålla på och jobba ute i snön och ni är inte så rädd att det kommer så väldigt mycket snö i den och även lite fukt så skyddar den ju. Så det är lite tips från Fotomicke. Tjena tjena, hej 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 hej.